Tjena! Nu ska vi snacka kompressorer. Bakom oss har vi en kompressor från Kaeser, M125. Den har ett arbetstryck mellan 7-14 bar. Det sitter en steg 5-motor i den, alltså en miljövänligare alternativ. Ger väldigt mycket luft, som kan vara väldigt bra när du blästrar. Han ruggar upp ytan för att de ska kunna gjuta på en kantbalk. Det var det här vi hade om kompressor Kaeser M125.